Mitt namn är Elin Bassander André. Jag är industridesigner och driver en affärsidé som heter Friendly Factory som vi precis har startat igång. Företaget går ut egentligen på att odla produkter av mycelkomposit som är delar av svamp och ett fyllnadsmaterial. Och det vi provar av här idag på Silicon Valley är hur materialet testar lite på kunder, hur det ser ut och hur vad man tycker om det och vad man tror att man kan göra av det. Och våra första produkter kommer att vara en smyckeskollektion för att det är ganska enkelt att hålla nere storlekar på produkter så att man kan testa av och lära känna materialet på rätt sätt. Sen nästa år så kanske det blir en helt annan typ av produktlinje. Under tidens gång så har även idén kring vilka produkter vi ska ta fram ändrat sig. För att från början så var det lite mer möbelbaserat eftersom jag jobbat mycket med möbler tidigare. Men smycken är lite mindre, enklare att hantera och för mig är det också en lite nyare produktdel. Så att det är ganska kul att lära sig ett nytt produktområde. Workshopparna idag har varit bra och folk har varit intresserade av materialet och tycker att det är spännande att tänka i de banorna tror jag. För att det har lett till att jag har fått rätt mycket roliga skisser och idéer kring organiska former och lite mer sagoväsen nästan för att materialet i sig, liksom svampen kommer från skogen och så. Så att det triggar nog igång fantasin hos deltagarna som har varit med.